Det är första advent och Rissnekyrkans kör och Karl och Josef har inlett vår gudstjänst. Även i år så firar vi att ett nytt kyrkoår tar sin början. Det är ett nådens år, ett år som kommer oss till mötes med nya möjligheter. Och även nya möjligheter att få mötas utav Jesus som vill finnas vid vår sida och som vill inspirera oss till att möta de behov som finns ibland oss. Idag så kliver vi in i de psalmer, körsånger och texter som många av oss känner igen. Vi får lyssna och beröras utav dem på ett personligt plan, men också lyssna vad dessa ord säger rakt in i den tid vi nu lever i. Vi får påminnas om att Gud vill ge ny kraft, nytt hopp och ny glädje till oss alla i alla tider. Och så även denna advent år 2020. Vi ber. Nådens Gud, du som kommer till oss i Jesus Kristus, vapenlös men starkare än världens makter, hjälp oss att under detta nya kyrkoår ta emot dig i våra liv, i vår församling och i hela din världsvida kyrka. Uppväck din kraft, din glädje och ditt hopp i våra hjärtan. I Jesu namn. Amen. Så sjunger vi tillsammans psalm 103, Bered en väg för Herren, vers 1, 2 och 3.
Jag läser ur profeten Sakarja, kapitel 9, vers 9 och 10. Ropa ut din glädje, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han. Seger är honom given. I ringhet kommer han, ridande på en åsna, på en ung åsnehingst. Jag ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem. Krigets vapen ska förintas. Han ska förkunna fred för folken, och hans välde ska nå från hav till hav, från floden till världens ände. Jag läser ur Romarbrevet kapitel 13, vers 11-14. Ni vet vad tiden lider. Det är dags för er att vakna. Ty nu är vår räddning närmare än när vi kom till tro. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss då lägga av oss mörkrets gärningar och ta på oss ljusets rustning. Låt oss leva värdigt som det hör dagen till. Inte med festande och drickande. Inte med otukt och orger. Inte med strider och avund. Nej, ikläd er Herren Jesus Kristus. Och ha inte så mycket omsorg om det jordiska att begären väcks. Vi ska sjunga tillsammans psalm 109, det susar genom livets strid. Thank you.
Jag läser ur Matteus evangelium kapitel 21, vers 1-9. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen, skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: jag skulle vilja att vi för en stund riktade in våra blickar och tankar på tre ord i den här fantastiska händelsen. Utan dessa tre ord skulle vi inte fira första advent. Utan dessa ord vore allt vi sa och gjorde idag utan mening. Dessa ord är: folket, Jesus och Hosianna. Tänk er att Jesus skulle ha ridit in i Jerusalem utan att det varit några människor som stått där längs med vägarna. Det folk som bar på en längtan efter att få löftet om Messias uppfyllt, och en längtan efter fred och frid. Det folket behöver finnas där i den här händelsen. De bar också på en längtan utav en förändring i det samhälle som de levde i.
Vi kan också försöka tänka oss folket utan Jesus. Tänka oss människorna som stod där längs med vägarna och som gick, men utan att det fanns någon som de kunde följa. Ingen som kom som de hade längtat efter. Han infann sig inte, han som skulle kliva in med nytt hopp, in i deras liv och i deras sammanhang. Vi kan också försöka tänka oss folket utan deras hosianna-rop. Vad tomt det skulle vara. Händelsen skulle helt förlora sin mening, både då men också nu. Ja, för även nu så har den här händelsen en mening med folket, med Jesus och med våra hosianna-rop. Vi är folket som lever mitt i en tid av längtan. En längtan efter en ny tid, en tid utan en pandemi, en tid med hopp för Guds skapelse, en tid med en stark längtan efter fred på jorden. Jag har en stark förtröstan på att orden om att Jesus kommer till oss mitt i våra liv och mitt i världen, de orden gäller även idag. Jesus säger i Johannes evangeliet att han är världens ljus. Han är den som vill lysa upp mitt i vårt mörker. Kanske är det så att du och jag inte kan se den där ljuslågan så starkt. Men den finns där. Och varje gång som vi, du och jag, tänder våra ljus nu i advent, så kan vi säga en väldigt enkel bön. Jesus Kristus, hosianna. Det här ordet hosianna, som kan vara en svag viskning eller ett rop, i det ordet så ryms hela våra liv. Det är ett ord som innefattar våra kyrie, alltså våra ord om att Gud ska förbarma sig över våra liv eller över situationer eller över sammanhang. Att Gud ska komma till vår hjälp. Men det är också ett glädjens ord som bär på en hyllning och ett tack. Att vi hyllar dig, Jesus, för den du är, och vi tackar dig för att du tar stegen in i våra liv, och där mitt i vår vardag så får vi möta dig. Amen. Thank you.
ska be tillsammans. Och i de här orden utav bön så är vi alla inkluderade. Herre, vi ber för alla människor. Du ser deras behov. Fyll dem med din nåd. Du ser de sjuka. Ge dem av din läkedom. Du ser de ensamma. Möt dem med din närhet. Du ser de oroliga. Var deras frid. Du ser de tvivlande. För dem till tro. Du ser de vilsna. Led dem till dig. Herre, hör vår bön. Amen. Så ber vi tillsammans den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så ska vi nu få sjunga tillsammans psalm 108, Gå Sion din konung att möta. Och vi sjunger vers 1, 2 och 5. Får vi alla ta emot välsignelse från Gud.
Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig av sin frid och fred. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.